Emilia och jag går i SA 20B. Och just nu i samhällskunskap jobbar vi med makt. Där vi får diskutera väldigt mycket, vi får säga våra åsikter. Och det är väldigt roligt på lektionerna för man är så himla engagerad. Jag heter Olivia och jag personligen tycker att engelska är väldigt kul. Vi har precis påbörjat presentationer i engelskan där vi presenterar från hela klassen om core value, vilket innebär något som får dig motiverad i skolan eller i livet helt enkelt. Och det tycker jag är väldigt kul. Vi blir väldigt trygga med att presentera framför en hel klass och det tycker jag är väldigt bra på skolan. Sen så tycker jag även att i skolan har vi väldigt öppen miljö. Folk är väldigt öppna för att snacka med vem som helst. Och om man är själv någon gång så kan man bara gå fram till någon och börja snacka. Och det tycker jag är väldigt bra med skolan. Jag tycker att den är väldigt bra.